you're clever kan du ta med. Och så vidare. Christmas är på det, så ska vi testa lite på godis. Så på Facebook kan du beställa där, så tänkte jag, det här kan vara intressant, det kan vara jätteläskigt. Vi lär och märka sig vad som händer och sker. Men jag försökte göra lite japanskt beredda makeup look, så jag har två olika läppfärger. Jag har någon rosa crazy eyeliner. Men förhoppningsvis så kör vi på det bästa och hoppas på det bästa. You never know, you never know. Men välkomna i alla fall! Och allting är ju på japanska, för liksom det är från Japan eller från Tokyo för det mesta. Liksom då har man den här fantastiska boken till sin hjälp. Alltså den här boken är det bästa någonsin. Liksom det kommer stå allting. Förutom lite grann så kommer det lära lite, alltså det kommer lära lite japanska tills jag räknar till 20. Lite sådana kul och lite saker. Så står det allting på engelska. Vad det är, alltså inte innehållsförteckning, fall vad det är, så man vet typ vad man äter. Det kan vara ganska bra saker att veta för ungefär vad man får i sig på något vis. Och då ska vi börja med den här chipsen som heter pizza, tonato, någonting. Som ska då vara pizzasmak. Och det ska till och med vara som chips som smakar typ som pizza. Och liksom, vi lär mig att se om det faller den här. Så jag smör ut dem. Och det är små bollar, så liksom vi testar och ser. De var ju fett goda, men liksom jag blev ändå lite besviken eftersom de smakade som typ som vilket grillchips som helst i hela Sverige. 1-5 Pikachu, så får du faktiskt 5 Pikachu, för det var jättegod att smaka. Men alltså jag blev lite besviken, för att den smakade inte riktigt, alltså den smakade typ som vilken grillchips som helst i Sverige. Men liksom man bara, alltså jag tänkte Japan, det skulle vara lite wow, extra vaganza, men det är bara nope. Och det nästa vi ska testa, det är en Fanta som kommer smaka mango jelly. Jag liksom vill lära mig att se det kostar. Men liksom den ser ut så här, den står, alltså jag vet inte riktigt om det betyder att den ska skakas. Men det är en person som gör så här. Och den står det 10, så antagligen vi ska skaka den cirka 10 gånger vi öppnar den. Men jag blir lite nervös, för alltså svenska dricker kan verkligen så spruta loss på det. Men den här tydligen kanske inte ska spruta, men vi märker att se en Fanta mango. Åh gud, den bara ryker. Men det är kolsyra, gud. Alltså jag kan förstå varför den heter mango jelly, alltså det är någonting jello som flyter där i, för liksom när jag drack det var, jag bara kände jello-grejen, bara lululul, och jag bara alltså jag vet inte, alltså smakar ju mango, samtidigt som den där jello-saken som bara, alltså tänk er, fruktkött som verkligen är jello, man bara, jag tror inte detta, alltså riktigt nice, jag kan få en 2, det var god smak, men sen konsistensen var lite skum, väldigt skum. Och det nästa vi ska testa det är Tokyo Yakyo Umuyabio. Och den ser ut så här, och liksom vad som står på den, så kommer det vara friterad bläckfiskboll. Alltså men den är avlång. Hur kan det vara friterad bläckfiskboll? Men jag vill lära mig att se, alltså jag har lite svårt att tro på det, men vi testar. Alltså det ser bara läskigt ut. Alltså det ser bara läskigt ut. Jag förstår fortfarande inte riktigt att det kan vara friterad bläckfiskboll. Liksom en friterad boll borde vara rund, men alltså jag är inte bläckfiskexpert, så bläckfiskar kanske har ovala bollar. Men vi testar och smakar. Jag läste om texten, jag tror faktiskt betyder att smaken betyder friterad boll. Men liksom, jag vet inte, alltså nej. Tänk er en liten majsboll grej. Nej. En Pikachu får denna max. Inte en enda ynka penny mer, bye på denna. Och nästa vi ska testa det är den här Burn Tokyo Teriyaki. Och liksom det ska smaka kol och färgen svart. Så här ser lilla blubb fisken ut. Och jag ber redan ursäkt i färgen för det kommer spy framför kameran. Men liksom den luktar inte riktigt lakrits, men den har en svag underton av lakrits. Och lakrits är en av de värsta sakerna jag vet, men alltså vi måste ändå smaka. Jag vet inte riktigt hur färgen svart ska smaka, men brännkaramell kan säkert smaka så här, men usch, men skulle tycka det här var gott. En etta av 5 Pikachu rör på denna. Men liksom det ska bara vara en liten sesam cracker, liksom det finns i Sverige, ni vet de här risenkakorna. Så jag hoppas att det kommer smaka gott, alltså jag har lite jag har förhoppningar, men när vi märker man blir ju lite nervös, liksom den förra verkar vara. Jag får inte upp förpackning! Jävla! Tack! Det smakar lite som vilken sesamkaka som helst i hela Sverige. Eller fall de jag har istället, jag har testat alla, men liksom jag har testat några. Men alltså den var god, så jag ger den 4 av 5, liksom. Den näst godaste hittills i alla fall. Och då är det dags för bourbon chocolate strawberry chips! Och det här ska vara vanliga chips som är doppade i yoghurtchoklad. Vi märker se hur det smakar, men först ska vi lukta på det. Det luktar väldigt lite så här konstgjord smak, så här konstgjord yoghurt. Det är verkligen konstgjord yoghurt. It's not real. Alltså det smakar verkligen en blandning mellan ingenting och konstgjord yoghurt. Ingenting och konstgjord yoghurt. Så det är som chips, det smakar ingenting, verkligen luft. Och kom, så kommer konstgjord yoghurt och bara hi, och jag bara nej.
Men det kan få en tvåa. Den funkar, den är inte bästa, men två Pikachu är bättre än inga Pikachu. Och då ska vi testa Salty Green Pea Mini Chips. Och det ska vara vanliga chips som smakar ärtor. Liksom det låter fett läskigt, liksom vem äter chips som smakar som ärtor? Vad är det för med grillchips och sour cream and onion? Och liksom hela chipset är grönt. Liksom det är bara att stoppa in den och sälja sig glad ut. Jag tyckte faktiskt det här var fett och det var lite skumt i början med ärtsmaken. Liksom det smakar som typ vanliga salta chips med lite amerikansk smak av peanuts. Och liksom man bara kommer och bara Men alltså liksom 3 av 5 Pikachu jag ger till denna. Och då ska vi testa Sheen, Sean, Apple, Chocoboy. Och det ska här vara lite söt snack som ska smaka äpple. Men liksom de ser ut som små stjärnor så bara smaka och se. Alltså de ska ju göra det från riktiga äpplen. Och det kan väl nästan förstå liksom det bara bommar smaka. Vet du liksom det verkar bara bammar. Försiktigt är det 4. Men eftersmakar gör lite. Så jag tycker det här är en 3. 3 av 5 Pikachu till de här skumma äppelgodisarna. Och då är det dags för tomato and cherry gummies. Och liksom det ska vara lite vingummi grej. Det ska vara gummi grej. Men så det ska smaka tomat och körsbär. Vad fan är det för jävla kombination? Liksom det kan ju inte vara nice. Alltså det roligaste var att det skiftade verkligen bara. Nu smakar det körsbär. Nu smakar det tomat. Man vet inte vad det var. Men jag tycker faktiskt att det var väldigt gott. Så jag tycker att för att 4 Pikachu av 5 kan du få liksom. Det här var nog det mest jag tänkte säga. What the fuck? Ja men liksom det här verkar vara yummy in my tummy. Och då är det dags för bubbly cola lemonade candy. Och det här ska vara något skumt. Liksom det ska påminna väldigt mycket om att dricka cola. Liksom det ska ha kolasmak. Det ska ha någon kombination i munnen. Så det kommer göra så det kommer kännas som kolsyra. Så det kommer vara som cola. Fast i godisformat. Det ser typ ut som en trio. Men det är ingen trio. Förhoppningsvis. Vem vet. Det kanske är det där huvudvärken man. Oj. Alltså den här cola grejen, alltså det var lite wow, samtidigt var det lite what the fuck, samtidigt var det bara va? Oh, Men liksom man kom där och bara, liksom, jag tänkte inte så mycket på det. Men så fort jag bara stoppade in i munnen, jag bara kände bara att det började bli såhär bubbla med klaster och styra verkligen som att det kändes, alltså det var inte riktigt ren kol, så jag bara, det var faktiskt en fett bra, alltså, liknelse. Och smakade som vanlig Coca-Cola, så liksom, jag gillade 5 av 5 på det här. Den gör inte, men smakade bra. Och gav det här lilla bubbliga kolsyra grejen. Så liksom, vem kan klaga? Sist men inte minst har vi Bourbon Sylvain Chocolate Cake. Och liksom, det ska vara en chokladkaka som ska inte smaka typ, det är lite ros här på bilden. Så man vill bara, are you gonna taste some rose? And it's gonna be like no. And I'll be like, oh my god, you're a liar. Men vi ska testa och se om det smakar gott. Alltså det smakar ju ganska ok. Så jag kommer ge den 3 av 5 kaffe. Men liksom, den var torr. Den var inte jättenice, men fortfarande det var det nice. Så liksom man kom där och bara, vad är detta egentligen? Men det var allting för idag. Vi hörs och syns imorgon. Så får ni ta hand om er. Puss och kram.